Hej hej! Idag ska vi ta vid där vi slutade sist med att lösa uppgift 4102 tillsammans utifrån de här exempeluppgifterna som vi löste på genomgången. Vi ska i den uppgiften presentera längden för pojkarna i en frekvenstabell med relativa frekvenser och göra ett stolpdiagram med antal på den vertikala axeln och sen ett stolpdiagram med relativ frekvens på den vertikala axeln också. Så det liknar ju väldigt mycket exempel 1 egentligen. Det som skiljer uppgifterna åt, det är ju att vi ska nu bara titta på pojkarna, inte på flickorna. Så det här urvalet vi har nu då i eh, frekvenstabellen i exempel 1, det innehåller ju alla 32 barn. Och Vi ser ju att inte alla är eh, pojkar, utan eh, det är frågan hur många som är flickor och pojkar. Eh, det har ni förhoppningsvis räknat ut och löst i uppgift 4101. Eh, men här ska vi då på något vis kombinera de där två urvalen, så att vi eh, i den här tabellen bara vill ha med pojkarna. Och Det vi gör då, det är att vi börjar med att eh, göra en kopia av det här eh, exempelbladet. Eh, vi kan flytta bort den hit och så kan vi namnge den då som eh, numret på uppgiften 4102 nu har vi alltså en frekvenstabell som vi måste modifiera lite grann i här då, därför att vi vill ha frekvenstabellen eh, längd för pojkar. Och Då ser vi att nu får vi modifiera längden där också för att vi ska se hela titeln. Och så vill vi att den här Bilden ska visa då nyfödda pojkar under veckan. Och det vi behöver modifiera då, det är ju naturligtvis frekvenserna eftersom de här värdena de räknas ju ut, utifrån samtliga observationer. Nu vill vi välja ut då bara de observationer som innehåller pojkar. Och de är markerade då med ett P här i kolumnen för kön. Så det vi måste lägga till, om vi tittar på hur formen såg ut här när vi räknade att det fanns två barn som var 48 cm långa, det är ju att göra om då så att vi har inte bara ett villkor. Nu har vi ju villkoret att bara de som har längden som står i kolumn A2 ska räknas in i värdet i, kolumn, i cell B2. Så vi måste ändra på det här uttrycket. Och För att göra det översiktligt och enkelt att ändra om vi skulle vilja, så tänker jag att vi skriver ett P här nere, där fanns det en ledig cell som vi kan sätta in ett P, så att vi skulle om vi vill kunna byta då, så att den här frekvenstabellen visar längden för flickorna istället. Så nu har vi den lagrad där, och går vi tillbaka och redigerar då i vår eh, formel, då ser vi att det är den här funktionen här som vi måste byta ut, Antal.om funkar inte längre, så jag får placera markören där och trycka på radera-knappen så att jag kan skriva in då istället Antal.omf. Här får jag skriva in, för att inte göra det besvärligt, så skriver jag hela funktionsnamnet, Antal.omf, och så gör jag en parentes här. Annars så kommer de här villkoren som vi redan har lagt in och hamna utanför parenteserna så blir det bökigt att flytta på allt det där. Så För det här villkoret vill vi fortfarande ha kvar, vi vill ju bara ha de barn som är 48 cm långa. Men, vi vill lägga till ytterligare ett villkor. Och Det villkoret, då vill vi titta alltså i ytterligare en kolumn, här nu. vi vill titta i kolumnen över kön. Så jag markerar den då, och så säger vi att jag vill jämföra det som står i eh, de cellerna med det jag har här då i den här lilla cellen som jag stoppade in ett P i, så jag markerar den. Så nu har vi två jämförelser, precis som vi hade i, eh, när vi gjorde frekvenstabellen till histogrammet. Vi <coughs> ska matcha både, <coughs> både längden här på, i cell A2 och könet i cell A10. Och Vi ser här nu då att det står ett dollartecken framför tian, vilket betyder att när vi kopierar den här cellen så kommer den inte att ändras. Eh, utan det som kommer att ändras, det är tvåan där i, i cellen för längd, precis som vi vill. Så nu trycker jag då på gröna bocken, och så får vi se, då blev det en nolla där, tydligen så var båda de här två barnen som var 48 cm långa flickor. Och Så trycker jag på cellknappen och väljer Fyll celler automatiskt och så fyller jag med den här nya funktionen. Då och då visar det sig att vi har totalt då 17 stycken pojkar. Va? och Vi får då en, ett stolpdiagram som, som uppdateras direkt när, när vi ändrar på frekvenstabellen. Ehm, och Då kan vi ju kanske passa på också ändra lite grann här grann i, i eh, axelskalan här, vi behöver inte gå ända upp till 12. Va? det ser lite knepigt ut, utan det räcker ju med om vi, eh, vi kan ha 6 här. Eftersom 5 det var, det var det största antalet. och Då får vi lämpligt nog också heltalsindelningar här. Så så ser stolpdiagrammet med antal på den vertikala axeln ut, men vi skulle också göra ett stolpdiagram med relativ frekvens på den vertikala axeln. Alltså, vi vill ha procentandelarna av eh, det totala antalet pojkar. Och Egentligen så är inte det konstigare än att vi genererar ett nytt diagram då, utifrån kolumn C, då, där vi har den relativa frekvensen. Så jag, jag lägger då till ett diagram som får vara, återigen, ett stapeldiagram börjar vi med. Men nu får jag ändra då lite grann i inställningarna här. Eh, jag vill ha en titel jag vill inte ha någon teckenförklaring. Jag vill att det ska vara ett stolpdiagram, så jag ökar avståndet mellan staplarna. Jag vill ha etiketter på y-axeln, och x-axeln och datat här. Då får vi fundera, vad vill jag ha här nu på y-axelskalan? Mellan 0 och 30 blir väl bra, men de där stegen är lite klumpiga kanske vi ökar på dem så vi får 5% mellan varje här så vi eh, ser tydligt vad som är vad. Och sen kan vi ju egentligen då kopiera eh, titeln. Det här är ju fortfarande eh, en graf som handlar om de nyfödda pojkarna under veckan och vi kan egentligen kopiera titeln på y x-axeln också, längd i centimeter. Men på värdeaxeln i y-led, då ska det inte stå frekvens nu, utan det ska ju stå naturligtvis, eh, relativ frekvens. Va. Så. Så då har vi två stycken stolpdiagram. Ett som visar eh, den absoluta frekvensen, <hör> hur många pojkar har vi i respektive längd? men sen har vi också ändå som visar den relativa frekvensen. Så har vi löst den uppgiften! Och De kommande uppgifterna handlar också om det här att kunna filtrera ut urval, vilket vi nu då vet hur man gör. Och Som ni såg så behöver vi alltså bara ändra formeln i frekvenskolumnen. Den relativa frekvensen den kommer ju uppdateras eftersom den utgår från de här nya värdena. Och Direkt också så ser vi att diagrammet bredvid här uppdateras. Så lycka till med resten av uppgifterna!